Nu står vi ungefär 100 meter ifrån Saab på Forsstegnan, vapenfabrik i Eskilstuna. Vapen är inga varor vilka som. Vapen används för att döda människor, därför de tillverkas. Är det rimligt att Sverige skickar vapen till länder där mänskliga rättigheter bryts? Till nationer som anfaller andra länder och ödelägger dem? Jag är jävligt förbannad på att det här får fortgå. Jag har aldrig blivit dött på en ståldörr. Så... ja. Det är en challenge. Hur skulle samhället se ut om vi alltid bara accepterade alla saker så som de alltid har varit? Det vore hemskt. Ja, men det verkligt konstiga, det vore ju faktiskt om vi skulle kunna ta oss in i dessa vapenfabriker. Det är liksom ett omöjligt uppdrag. Jag tror verkligen på direktaktion och civil olydnad som ett sätt att förändra samhället. Det är någonting allvarligt att bryta mot lagen. Det är ingenting vi gör utan att ha tänkt över det under väldigt lång tid. Jag är jätterädd. Det är väl inget riktigt man ser fram emot att få stort skadestånd och sitta i fängelse. Det verkar ju skitläskigt. Ja, skadeståndet kommer jag aldrig betala eftersom det är pengar som bara kommer gå till mer krig och mer vapen. Det blir så absurt att våra löjligt små brott, det är etablissemanget förkastar det. Och de här fina männen i kostym som håller på med något så fruktansvärt omoraliskt och destruktivt. De är helt så här respekterade samhällsmedborgare. Det är nu det gäller. Så fan, nu kör vi.